Uppgift 11.34. Vi skulle titta vilka uttryck är lika. För att göra det så vi måste se till att förenkla de uttryck som vi har. Så till exempel 2x minus x, så det blir det x. B, vi kan inte göra mycket åt det. Men C, vi har 2 där och minus 2 där. De tar varandra, det blir 0, det är bara x. Och sen D, vi har 3x minus x där. Vi har 2x. Vi har positiv 2 där och vi har negativ 4 där. Det här är negativ 2. Och E, vi har x där och negativ x. Det blir 0. Då har vi bara 2. Och sen sista nu då, F. Vi har negativ 2 plus 2 gånger x. Det är samma sak som 2x minus 2. Och ser ni nu, om man skriver svaret då, så A och C är lika. Och sen vi har B och sen D och F som är lika.